favorit mot IFK Göteborg. Ja, här är Råsunda igen och det piper nästan i öronen fortfarande efter vrålet på läktarna. Det kallades årets match, det blev det på läktaren, men hur blev det på planen egentligen, Sören? Ja, det blev väl i alla fall kanske årets seger för oss genom att vi vinner det här derbyt. Tittar man fotbollsmässigt så tror jag att en derby kommer se ut så här. Jag tror att Hammarby hade lite större respekt för oss här i hösten i våras då, där vi kunde spela ut lite mer. De låg mycket tajtare den här matchen. Kontraktet är nu klart och då kanske en ny målsättning är på gång, eller? Ja, en ny målsättning är på gång. Vad då? Den håller vi internt. Har ni satt den? Det har vi gjort. Är det guld som gäller? Internt. Det går jag inte på. Är det inte dags nu då? Och vi ska göra allt för att vinna guld, det ska vi göra. Vi kommer jobba hårt här nu. Nu känns det skönt, nu har vi 11 dagars uppehåll ifrån matchandet då. Och då ska vi se om våra skador och ladda igen inför de sista. Kan ni gå hela vägen, tror du? Ingenting omöjligt. Kanske är det en blivande guldtränare. Vi ska till en annan, nämligen Tom Prahl. Nu är det nämligen det som sporten kunde berätta för 2 veckor sedan. Definitivt klart, Tom Prahl till Malmö FF. Så det räcker, det skulle jag köra på väg. Ledningen, men sen kopplade Djurgården ett visst grepp på matchen. Och med 5 minuter kvar satte